Idag befinner vi oss i Farsta, och Farsta är en förort som bebyggdes i slutet på 50-talet. De här husen som ni ser i bakgrunden är ritade 1958 av Backström och Reinius, och karaktäristiskt är siluetten med det här motfallstaket som ser ut som skeva Impala 1959 som har de här vingarna längst bak. Väldigt uppmärksammade hus på sin tid. Nu står vi framför två hus som tillhör VRF Lisö som precis ska sätta igång och renovera och byta ut sina gamla fönster från 50-talet mot nya i underhållsfri och fräsch lättmetall. Här ser vi de gamla 50-talsfönstren som är ganska tydligt inklädda i plåt. Det här är inte jättesnyggt, men det är väldigt, väldigt lätt att ta bort. Och det är precis som man har gjort på fönstret här nere när man för några år sedan gjorde en provrenovering. Här ser vi alltså det här gamla 50-talsfönstret i all sin glans. Det här stående spröjset är karaktäristiskt för Backström och Reinius vid den här tiden. Och det här är också ett burspråk. Otroligt elegant måste jag säga. Föreningen tycker dock att det är härligare med ett nytt, fräscht och ganska fult fönster. Om vi tittar här så ska vi se vad man på prov satte in. Här ser vi en klumpig karm. Allting är ju plåt, där är ett aluminiumfönster som på insidan kläs med trä. Det är ingen snygg profilering överlag, utan det är bara ganska oskönt och klumpigt. Det här höjer absolut inte värdet på huset, och det är rent estetiskt ganska fult. Föreningsordförande menar att de fönster som ska sättas in kommer att vara betydligt snyggare. Jag tror att det främst handlar om att insidan kommer att få lite mer trä och lite fräschare vred. Men det här kommer att sänka värdet på huset ganska enormt. Jag menar, om man kan välja mellan att bo i den här bostadsrättsföreningen eller i grannföreningen som har kvar sina fönster. Ja, vad väljer man då?